Välkomna till Kökets middag. Idag ska vi laga en riktig höjdare. Vi ska laga rött ris, vi ska ha lite ugnsrostad kyckling, vi ska ha rostad majs och fetaost och koriander. Rött ris är en otrolig härlig variation från det vanliga vita riset. Det är lite mer nötigt, lite mer tuggigt. Så att jag sätter igång med kycklingen på en gång. Kycklingen ska vi göra en otroligt enkel marinad. Vi ska ha citron och sen vitlök. Så vi ska ha både skalet och saften för citronen. Och syran i citronen gör att kycklingen blir lite mörare. Sen ska den här bara in i ugnen och få otroligt fin färg. Det ska vi strimla det vid servering. Det kommer bli otroligt gott. Citronen och vitlöken är nere i bunken. Nu ska vi bara gå ner med lite olivolja. Ska vi blanda runt det här med kycklingen. Upp på en plåt och sen in i ugnen. Och vitlök och citron tycker jag är en riktigt bra kombo till kyckling. Riset, det är rött ris och det är kokt rött ris. Det tar lång tid att koka, så börja med det tidigt. Och där ska vi bara fräsa på nu lite olivolja så att vi får en liten krispig yta. Och rött ris är liksom lite hårdare än vanligt ris, lite mer tuggigt. Så det kommer vara väldigt, väldigt gott. Vi ska smaksätta det med lite helt vanlig tacokrydda. Och har ni inte tacokrydda så funkar det med lite spiskummin, lite vitlökspulver. Så att jag sätter igång. När man steker ris så är det viktigt att ha hög temperatur och sen låta riset ånga av lite efter man har kokt det. Så det är bara hög temperatur, rör om och sen ska vi gå ner med tacokryddan i slutet. Så det är bara att steka med precis i slutet och ge smak. Det här är en färdig kryddblandning, men jag vill ändå gå in med lite mer salt. Så det ska jag göra. Och sen ska jag gå på med den rostade majsen. Det här är bara helt vanlig burkmajs som vi ska ha med lite olja och salt. Vi ska rosta det tillsammans med kycklingen. Så ska vi bara utmalt från ugnen, upp med riset på ett fat, strimla kycklingen, på med majsen, koriander och fetaost och sen är det middag. Majsen är färdig, kycklingen ska vila en stund, ska vi bara strimla upp det och plejta. Vi ska toppa med fetaost och koriander. Det här är en perfekt vardagsrätt och receptet hittar ni på kök.se. Ha det bra, hej då!